Hej! Här är lite inspiration till dig som vill få din studioinspelning att lyfta. Hur vore det med en film där det dyker upp bilder på sånt som du pratar om? Skulle det kunna stimulera tankarna hos studenterna och ge dem nya idéer? Variation är viktigt och du kan mycket väl bryta av med texter emellanåt. Tänk också på att variera ditt tempo. Allt måste inte gå fort. Du kan till och med vara tyst en stund ibland. Blir du sugen på att prova det här? Då har du tre utmaningar framför dig och de är inte lätta, men de är roliga. Utmaning nummer ett Hitta bilder som funkar. Det kan jag tycka är det svåraste av allt. Hitta bilder som illustrerar rätt saker och som gärna också passar ihop stilmässigt. Utmaning nummer två är ju givetvis att animera bilderna. Och det kan ta tid, men det är också väldigt kul. Och utmaning nummer tre, den är att träna, träna, träna och träna. Du som är lärare på Högskolan Kristianstad behöver inte bekymra dig för tekniken vid inspelningen. Det hjälper vi dig med när du kommer till studion. Ah, det var ju bara en bild. Vill du se hur jag gjorde den här presentationen? Hela tricket i det här det är att jag använder min Powerpoint som hel bakgrundsbild. Det kan vara lite trixigt att göra hemma, men i studion på HKR är det ganska lätt ordnat. Och sen har jag helt enkelt i stort sett en slide per animering och de har jag ställt in så att animeringen startar direkt när jag kommer in på den sliden. Så blir det lätt för mig att styra den. Sen har jag ett litet hemligt trick som ligger allra sist här. Den här bilden, den såg du aldrig. Den använde jag när jag byggde upp presentationen för att kunna tänka mig hur det skulle se ut när jag stod inne i presentationen. Så använde jag den för att liksom positionera andra saker. Jag ska avsluta med några tips och viktigast av allt kanske är börja smått. Tänk inte att du ska göra en jättelång inspelning på det här viset. Det kommer att ta dig en evighet att göra i ordning materialet till den. Du kanske ska bara göra ett kort intro eller en övergång mellan olika delar i din föreläsning. Och där kommer vi in på det andra tipset. Tänk Delar. När du spelar in i studion på Högskolan Kristianstad så är det väldigt enkelt att stoppa inspelningen och sen ser vi till att vi klipper ihop det här till en helhet efteråt så att helheten blir precis som du hade tänkt dig. Och det sista tipset har jag redan varit inne på. Träna, träna, träna och återträna. Och när du tränar så kan du också upptäcka saker. En sak som jag kom på direkt när jag tränade det var att jag behövde ett manus där jag också markerade var någonstans jag skulle trycka fram min Powerpoint. Så det här är mitt manus med kryss för framtryckningar. Ja, det var väl det. Och slutligen vill jag säga varmt välkommen till studion. Du som är lärare på Högskolan i Kristianstad oavsett om du vill göra på det här sättet eller om du vill spela in en helt vanlig traditionell presentation.